Metin Shahindal, Kim Shahindal och Rami Shahindal. De är släkt och alla tre är dömda mördare. Först har vi Rami Shahindal. Han avtjänar fortfarande sitt livstidsstraff för hedersmordet på dottern Fadime Shahindal 2002. Under rättegången i det uppmärksammade fallet försökte Fadimes kusin ta på sig skulden, men misslyckades. Men i maj i år dömdes kusinen, 46-årige Kim Shahindal, för mordet på sin exfrus nya kärlek Åke Persson. Ungefär samtidigt som domen mot Kim Shahindal föll, höggs en man till döds med en sax vid Stensjön, Dalarna. Både offret och den misstänkte mördaren tillhör Shahindal-släkten. Och på onsdagen dömdes Metin Shahindal till 12 års fängelse för mordet. Enligt både åklagaren och målsägande biträdet var hedersmotiv, precis som i Fadime-fallet, bakgrunden till mordet. I polisförhör sa den avlidnes änka att maken mördades för att han tog ställning för sina döttrar när de anklagades för att ha kränkt släktens heder när de hälsade på två pojkar genom att skaka hand. Men hedersmotivet kunde inte styrkas enligt rätten. Målsägande har ju mycket andrahandsuppgifter, vad andra har sagt och hon har hört. Så det är mer rykte, menar jag, än så att säga, konkret fakta från hennes sida. Metin Shahindal dömdes ändå till mord och blev därmed släktens tredje mördare.